När du kliver in genom porten till en plats som jag har skapat vill jag att du ska känna dig överraskad. Som att du kliver in i en levande gåva. Ett space of deep gold. Som bär en känsla av sinnligt levande närvaro. Där du drar in doften av mjuk jasmin och rökelsemysk. Där du hör ljuden av vindspel och syrsor. Och där du blir naturligt berörd helt enkelt genom att bara vara på denna plats. Jag skapar rum där du får vara dig själv, avskalat och enkelt. Platser utan krav och prestation. Där det finns tid att lyssna på ditt eget hjärtas innersta röst. Rum för skönhet, yoga, ceremonier och genuin gemenskap. Platser som inspirerar till att ta hand om dig själv på djupet och att skapa space i livet omkring dig i din vardag. Att ta med dig den vackra rytm vi skapar tillsammans. I mitt senaste projekt, Casa del Alma, Själens hus, har jag byggt med känsla för gemenskap. För att dela med mig av denna plats av överflöd. Elementen och värdestrecken är viktiga för mig. Så att det blir balans i helheten. Den vilda kraften i elden. Det mjuka flödet som finns i vattnet. Öppenheten som luften och vinden ger. Och jordens mörka rötter. Materialen, att få stryka mina händer över ytor och strukturer. Att mina fötter får trampa barfota på vackra material med texturer av hårda och mjuka ytor. Strukturerna som både har det lena och det grova. Älskar det verkligen. Me siento muy afortunado que el universo me ha aportado trabajar con Elene, sentir los detalles del ritual con que Elene crea todo lo que hace es una verdadera maravilla de la que he formado parte. Su energía y fluidez, su silencio y su constante conexión con los elementos se ha creado esta increíble casa que no deja a nadie indiferente. Alltid den upplevelse av att vara ett med det jag skapar. Det är rum och platser omkring mig. Jag är en kvinna som är mångsidigt kreativ. Som vandrar barfota, vilt och fritt genom livet. Samtidigt som jag andas djupt, djupt. I det tysta och vilsamma. Jag gråter och skrattar ofta i samma andetag. Jag är fylld av kreativitet och livslust. Det viktigaste i livet för mig är att all magi av att vara människa får vara finnas med. Alltid. A seeker of everyday magic.